100. Höger 3, 60. Vänster 6, 80. Höger 6, 120. Höger 5 minus 50. Höger 4 plus. Till vänster 4 plus. Nyper över krön 60. Vänster 1 i vägskäl. Till höger 6, 100. Litet krön 80. Vänster 4 plus. Sten inner 150. Höger 5 minus över krön. Håll höger 100. En sen öppen vänster 1. Till höger 4 minus. Sten inner. Lång. Nyper 2 minus. Sten inner exit. Nyper 2 minus här borta. Sten inner 80. Höger 5. Till vänster 3. Sten inner 80. Vänster 6 till höger, vänster 6 igen, 100. Höger 3 plus, trångt 80. Dubbelvarning, hårnål vänster vägskäl, feldoserad i exit. Sten inner, öppnar 60. Höger 5 till vänster 4 minus, 60. Höger 4 minus, vänster 4 minus, halvlång, som nyper 3 till höger 2 plus, som nyper, vänster 3, höger 4, vänster 5 minus 60, bro 120, höger 4 minus över krön, 150, vänster 1 i vägskäl, till höger 2 minus, sten inner 80. Höger 6 till vänster 5 minus 60. Vänster 4 plus till vänster 5 minus. Och höger 2 plus halvlång till vänster 5 till vänster 4 plus 60. Höger 2 plus. Höger 2 plus har det här till vänster 6 över krön 100. Höger 5 håll vänster hål höger. Höger 4 trång 100. Vänster 6 till krön 40. Vänster 5 och höger 4 minus. Vänster 5, 60 och vänster 2 plus, sten inner, till höger 5, sten inner, vänster 5, höger 4 nyper 2, till vänster 4, sten inner, som nyper 2, höger 3, sten inner, vänster 6 till höger 3, 80, höger 5, 60, och höger 5, vänster 5 minus över krön 50, vänster 4 minus 40, höger 2 som nyper 40, vänster 2 50, vänster 5 till höger 2 plus, 80 över litet krön, vänster 4 plus till höger 5, vänster 5 minus, höger 5, 60, vänster 4, sten inner och höger 5, 100, easy, krön 20, höger, hårnål vänster, hårnål vänster kommer fort på, genom bommar. Höger 5 minus, 100. Vänster 6 över krön, höger 3, 180. Vänster 4 minus, håll in 180. En broms. Höger 4 och vänster 4 plus upp på asfalt. Till höger 5 över krön, 60. Vänster 3 minus på asfalt. Lita på att ha bromsar nu. 60, vänster 3 minus till höger 5. Asfalt 50.
höger 4 plus till krön och höger 5, 40 dubbelvarning, vänster 4 till, höger 3 minus, håll in, sten ytter, halva sträckan kvar, till asfalt, vänster 5, 50, höger 2, nyper, vänster 4 till, höger 3 och 150 över krön, vänster 4 minus, halt, höger 5 minus, vänster 4 minus, sten ytter, öppna på asfalt och nyper 3 på rullgrus. Till höger 3 lång, asfalt 50, vänster 2 plus 50, höger 2 plus på asfalt 120. Åk med vänster långt och för handbromsen nu. Ingen handbroms. Vänster 6 till asfalt, vänster 50, höger 4 minus. Alltså vänster 5, höger 4 minus. 50, höger 2. Höger 2 där framme. Genom bommen förbi vägskäl. Och nyper lång, vänster 4 till öppen, höger 1. Alltså vänster 4, öppen, höger 1. Vänster 3. Höger 4 över krön, vänster 3 och höger 2 som öppnar, 5 kilometer kvar, till vänster 4 plus och 150. Höger 6 till vänster 5, till höger 4, vänster 5 över krön, håll in, till höger 5, vänster 4 och höger 4 plus, vänster 5, 80, is i höger 4 över krön till vänster 2 plus, höger 4 över krön, alltså vänster 2 plus, upp, höger 5 över krön, vänster 4 till höger 3 och vänster 2 plus, höger 2, vänster 2 plus, halvgång så nyper, nyper här, höger 2 plus över krön, vänster 5 halvlång, i, håll höger över lyft, till lyft 120, vänster 4 minus lång 60, en broms bara nu, höger 3 minus över krön, nyper 50, höger 3 nyper över lyft, till vänster 4 plus 50, höger 4 nyper 3 över krön. Ja, punktering bak. Har du punktering? Okej. Vänster 3 kilometer kvar, vänster 3 plus, i höger 3 minus över krön, till vänster 3 minus. Höger 5 till höger 3, 80. Vänster 3 minus. Som nyper. Något över krön. Till vänster 4 plus över krön 60. Höger 4 över krön 50. Höger 5 till. Vänster 4 minus.